Om vi ser lite fler lördagen. Jag tänkte att det var kanske vardag och då hade jag sagt thanks for coming out on a Wednesday. Som alla coola amerikanska band säger. En folk som är mitt i veckodagen med jobb på skolan ändå går och kommer på band. Du följer det för det lördag. Men det är fan inte fisken om jag kommer titta på lördag här. Skylten och Linköping har alltid känts väldigt trevligt. Ska ni veta? Vi ska också veta att det är en väldigt historisk kväll. Det är nästan Detektivbyråns sista spelning för den här turnén. Är ni från Norge? Är ni från Norge? Så det lät något faktiskt. Nej! Okej. Men det lät något för honom. Vi ska spela en gammal låt, en gammal goding. Det var inga gamla godingar, men det är en gammal låt. Det är den nya låten. Ja just det, det är tvärtom här nu. Det var den nya låten. Ja, den är fint bra. Du har inte ens provat den här, men ni är så snälla. Vi ska spela en gammal goding senare. Och då menar jag riktigt enkelt den här. Den här låten har ingen titel, så vi får gärna komma med förslag här och nu. Vi spelar i Köpenhamn. Jag låtsas att vi är på World Tour nu. Jag tänkte att vi fick ett landgrej. Men i alla fall, vi spelar i Köpenhamn häromdagen. Och då var det väldigt mycket snack om pulser och sås i Köpenhamn. Så kommer man till Sverige så blir man glad att det finns lite vegetarisk mat. Att få sig som stackars vegetar. Men så kommer man hit och så är det korv som gäller alltså. SOS eller korv? SOS korv heter SOS gute. SOS korv skulle vi spela med. Och det låter, ja nu förstår jag vad ni säger. Okej, nu är jag med. Ja, kom till god. We'll be right back.
Tusen tack. Ja, det kan nog bli bra.